Det är nämligen, idag kan jag erbjuda mig ett fantastiskt produkt som ni aldrig kommer kunna säga nej till. Ni kommer både sätta er på backen, hålla er för huvudet och skratta och gråta på samma gång. Och då pratar jag av lycka, inte av sorg. För det här är nämligen dagen som jag erbjuder den här fantastiska produkten och Intergalaktisk Multitool. Det är ju samma som förr. Nej min dörr, kanske du tror att det är, men det är det inte. En ny upplaga i en fantastisk, otrolig harmoni utav hur saker och ting ser ut. Ja. Vad små de är. Ja precis, ja, vad roligt att du upptäckte det. Goddag, goddag, Benke Bengtsson ifrån Intergalaktisk Multitool AB. Du ser mig där inne. Ja, det var väl roligt. Ja, var lite förnubligt att ha den bak och fram. Ja, det gör ju ofta problemen lite mindre än när de är så stora som de var från där. Du vet, när det är att födas och sånt. Kan göra ont, ja, men det tar vi inte upp idag. Det var lite ointressant. Då ska vi ta och titta här idag. Då kommer min första fråga till dig om du stiger fram. Jag bits inte på något sätt. Precis, du kan stanna där, ja, på lite så här brukligt avstånd. Precis, ja, kanske, ja, precis, ja, bjuder du upp mig till dansen, kan jag. Men det återkommer vi också senare till. Men då frågar jag dig, har du några bestick på dig? Nej. Nej, precis, nej. Och varför har du inte det? Jo. Svaret kommer direkt ganska enkelt, för han har ingen intergalaktisk multitool. Men titta, vips, så har vi den framme. Och då pratar inte jag bara gaffel, och jag pratar inte bara kniv. Men vips, där var skeden också. Och då kan man ta soppan på den, eller dessert, det bestämmer man själv. Men titta, där var någonting till. Direkt ifrån västkusten, de så bortglömda fiskbesticken. Men de har vi passat på att slänga med här idag. Men vad små de är. Ja, men det kanske inte är så konstigt, unga här. Du har nämligen kikan bak och fram. Ska vi ta och vända på den? Nej, nej, nej. Nej, det går, nej, nej. Nej, Petter, då bara fortsätter vi lite grann. Men då kanske du tänker så här, vi har besticken, de har vi här. De har vi, det är vi överens om. Men är det inte något som saknas här idag? Precis, ja. Maten. Precis, ja. Jag hör hur det kurrar i magen ända hit. Men då ska vi ta och titta. Då kanske ni tänker så här. Jajamensan, räkosten kom där. Och så hade vi den här vita bönorna här. Kraftmat. Ja, precis, unga här. Det var väl väldigt bra. Och många gånger är maten varm också. Och då har vi den där. Det går bra att hälsa på vanten. God dag, säger den. Jajamän. Och vitlöken. Du kanske vill ha alltihopa. Och det förstår jag. Då ska vi ta och prata ett pris. Ta ett par hundra. Ja, det är bra gissat. Det är mycket bra gissat. Jag nämner ett pris till dig. Håller ni er? Ja. 1000 arkturiska dollar. Och då är det nämligen fredag idag också. Och vips, då hänger jag med den här. Kan vi ta... Ja. Den har hängt sig lite grann. Den behöver bara smörjas lite grann i kanterna. Titta så förnuvligt. Ja. Det lilla barnpaketet som barnen själva kan lära sig att äta med. Är inte det här bra? Och den här kostar ingenting för att det är fredag. Och då lägger Benke Bengtsson med sig den. Titta vad fint det ser ut. 1000 arkturiska dollar. Då har vi en liten fråga. Jo, ursäkta, det var så roligt förra veckan när du hade några liftar med dig. Ja, hjärtat, det höll jag alldeles på att glömma. Det var du påminner mig. Ja, de har jag. Det var några som åkte med mig idag igen. Ska vi ta och titta här? Det var nämligen så roligt, de stod och liftade de här tjejerna. Och så plockade jag upp dem och så åkte vi till macken. Och där höll de på att trolla med mig fram och tillbaka. Jag var helt borta nämligen. Så att, men här är de. Det var väldigt roliga tjejer. Det är, ja, Isabelle och Tora, hälsa på varandra själva. Oh, hej, hej. Helena, mamma. Henrik, hej. Och så där också. Helena. Hej. Så där, ja. Mamma. Det här ser ni ut att klara väldigt bra själva allihopa. Då går jag tillbaka och packar in det här fantastiska erbjudandet från Intergalaktisk Multitool AB som ni har beställt. Så kan ni tjata trolleri eller vad ni vill. Det blir väl jättebra. Då ses vi alldeles snart. Trolleri, ja. Kan ni trolla eller? Ja. Ja. Har du hållit på länge nu? Ja, i 5 år. Oj, jag har ett litet trick med muggar och en tärning som man ska... Fast, ja, det är lite dåligt. Skulle inte ni kunna visa mig några andra trick? Visst, kom här. Vad gör ni? Vi förbereder. Vad är det där under då? Det får du se sen. Ja. Jo, just det, jag glömde fråga för var kommer ni ifrån? Vi kommer från Linköping. Linch. Ja, det är Östergötland, inte sant? Mm. Ja. Simsalabim, jag tror jag blir ding om det inte tänds någonting. Henrik, kan du klippa av det här snöret? Ja.
Ska du klippa av det här sen? Mm, här. Bara helt vanligt. Ja, okej. Okay. Ja, ska du... Ja, hon sa det. Ja, och nu hade jag tänkt att smälta ihop det igen. Smälta? Jaha. Oj. Simsalabim, jag tror jag blir ding om jag inte får reda på någonting. Kan du dra här när jag säger nu? I båda? Okej. Okay. Nu. Men. Det är helt igen. Men du klippte. Jättebra! Fantastiskt, det blev helt. Pio? Ja? Skulle du kunna bestämma en form och måla den på den här saken? Ja, jag är i bra form. Jag är i bra form. Ursäkta min vän, han är lite... Lugnt. En form, vad som helst. Ja. Jaha, då, en ring då gör jag då. Ja. Så. Bra. Den här ringen och sockerbiten stoppar vi ner här. Mm. Skulle du kunna lägga din hand på här? Ja, visst. Simsalabim, jag tror jag blir ding om det inte händer någonting. Kvar. Ett litet tips. Vänd på handen. Ja. Kolla! Nu är ringen där. Och så har den försvunnit från sock. Hur kunde den komma? Jättebra! Som det här, det kommer aldrig igen. Det finns bara ett erbjudande och då får ni nämligen 4 för priset av 3 och 3 utav 4 för priset av 2. Ja, ni förstår själva. Lite komplicerat det här, ja, men då det är löst. Fast vi har inga pengar, det är Glenn som har pengarna. Och den här berömda Sven, vad har vi honom då? Ja, han är nere på macken, men han kommer snart, vi kanske ska titta på film så länge. Jag vet, du vet att jag har väldigt bråttom på fredagen. Du vet, fru Bengtsson står och skär upp entrecotten och börjar förbereda pomchatun i ugnen, va? Men är det flickan vid stenbänken vi pratar om? Ja. Där, kom igen då, snabbt! Kom, titta. Hur gjorde du det där? Tankekraft. Alltså, jag tycker det är läskigt när människor växer och blir dubbelt så stora. Stor, det är opäck. Jag har ju en farbror som också är rädd för en sak. Han är rädd för Oskar nämligen. Blixten slår ner honom 8 gånger en gång, men det hör egentligen inte hit. Hur blir det med filmer? Vi har lite bråttom. Och så är det så spännande också. Ja, okej. Här. Vill du läsa? Börja.
Frias anklagelser mot Caroline om att hon hade blivit bestulen på alla sina pengar visade sig vara helt felaktiga. Vill du läsa det? Ja. Och Berta är lycklig för hon har fått reda på att hon och Caroline är halvsystrar. De har samma pappa. Och nu ska Caroline kanske bli fosterbarn i familjen. Du kan läsa sista. Okej. Men Berta förstår inte varför Caroline klär ut sig till pojke. Till en låtsasbror. Och frågan är om fler ska få reda på den hemligheten. Precis, ja. Precis. Nu är det spännande. Så om alla... kanske, för nu börjar det... Åh, det här blir spännande. Jag hade en sån stå förra gången. Det ska bli spännande. Fortsättning här. Lite oboj kanske. Räkna med, det är roligt. 1, 2, 3.